Ja, hösten innebär lite mer arbete än vanligt. Nu kommer ju som löv och grenar och allt annat bröter ner på gräsmattan. Och det är viktigt att man får bort det så gott det går. Ja, nu var det ju 2 veckor sedan jag var och fixade på gräsmattan. Och det har helt enkelt regnat i 2 veckor. Alltså i stort sett regnat i 2 veckor. Så gräsmattan har ju varit så blöt så det har ju inte kunnat vara på den. Men nu uppehåll några dagar och gräsmattan har fått torka upp. Och det känns riktigt skönt att få ställat bort alla löv och blad och ja, även en och annan sån här maskhög försvann ju nu när man körde med lövblåsen. Och varför är det så viktigt just att få bort alla löv från gräsmattan? Jo, alltså löv, det lägger sig på gräset och lägger det sig på gräset och fastnar där, det ligger kvar där. Då dör gräset, alltså gräset får så lite ljus så det dör. Och det kan man se här. Här ser man ganska tydligt att det har varit stora blad eller löv som legat på marken. Och man ser ju genast att det börjar gulna och sen så dör det och sen blir det bara jord. Så det är viktigt att få bort så mycket löv som möjligt. Ja, det var 2 veckor sedan sist nu och då la jag ut frön utan att lägga på någon dressjord uppe på eller sand eller något annat, och vi skulle se hur det gick. Och jag kan säga att jag var lite orolig när det har regnat så mycket, liksom störtskur och regn och ja. Men det gick faktiskt ganska så bra. De här fröna var ju ganska små som ni såg sist gång. Och de har liksom blivit inbäddade eller inslagna i jorden med hjälp av regnet. Ja, självklart vissa åkte ju bort, men man kan se att det är inte så glest som det var innan på de här ställena. Här var det ju värst. Här var det sämsta stället. Men det har verkligen, det fanns faktiskt lite gräs här innan. Och det har ju faktiskt också då växt under tiden. Men fröna som jag la ut för 2 veckor sedan har också börjat komma upp. Men större frön som till rajgräs och ängsgrö, de fröna är större. Så där ligger det mer risk att de sköljs bort med regn. Så att ta med det i beräkningarna när ni tänker göra något sånt här. Och krypvensgräset har verkligen växt. Även om det har varit lite ont om gräsklippning det senaste så har det blivit ganska så högt också. Det här är ju inte riktigt bra egentligen för krypven. Men vad kan det vara? 2-3 centimeter på sin högsta punkt kanske. Så att självklart man ska hålla krypven kort. Men det kan också vara intressant att se hur högt man kan ha ett krypvensgräs och hur det ser ut. När jag sådde den här krypvenen så hade jag lite bekymmer med hur mycket frön som skulle ut. Eftersom det var så små de här fröna så var det väldigt svårt att dosera. Och ja, på vissa ställen så blir det lite mer frön än vad det skulle. Och där ser det ut så här. Här blir det alldeles för mycket frön. Och det som blivit då, det är att gräset har vuxit alldeles för tjockt. Och sen har det lagt sig ner. Och dött. Så att man får akta där så inte gräset lägger sig ner, för då kan det kväva det andra gräset som är bredvid helt enkelt. Och kvävas och dö då. Men alltså vi får ändå lita på att gräset gör sitt. Att självklart nu blir det tråkiga ställen som gräset har blivit gult och det dör på. Men tanken är nu att krypvenen ska liksom gå in och fylla ut det här utrymmet med utlöpare. Ja, vi får väl se. Jag vet ju inte. Det är det som är så skoj. Man får liksom go with the flow. Man får liksom se vad som händer. Så att ja, lite bakslag, men ändå, alltså det är fortfarande höst. Gräsmattan är inte ens superetablerad, så jag tycker jag är jäkligt nöjd på hur det ser ut. Alltså verkligen nöjd. Den har verkligen tagit sig
Och den har blivit ganska så tät under den här tiden. Och alltså med tanke på att det är snart, säsongen är snart slut. Så att det här är ju ett riktigt bra utgångsläge sen till våren och liksom börja sen med. Men ja, vi måste klippa gräsmattan i alla fall. Och vi får väl se vilken slags maskin vi tar, helt enkelt. Jag vet ju att jag körde med den här Gardenan 400 förut. Och den är väl inte riktigt den bästa. Alltså så är det. Den kommer man ner på de här nivåerna som 2,5 centimeter så nej, den funkar inte så bra. Så vi får ta en annan maskin helt enkelt. Jäklar vilken härlig känsla. Alltså, man kan bli lycklig eller så kan man bli jäkligt lycklig. Och jag är någonstans där över någonstans. Jäkligt lycklig. Helsike vad bra. Ja. Vi ska se här. Det var blött där. Jätteblött. Se här. Vilken perfekt klippning. Ungefär på 1 centimeter. Man ser här då. 1 centimeter. 2, 3 kanske. Som på sin höjd här. Här är jäklar. Och den är grön hela vägen ner till jorden. Ser ni? Ja, vissa ställen blir den lite gul på. Men det är ju det att man har gått ner lite för djupt där. Som här. Ser man att den är lite gulaktig. Men man ser ändå att vi har liksom ändå grönt. Det är det att nu klipper vi av ett jämnt allting. Men det här kommer ju bra. Den är lite ojämn fortfarande för att komma ner ytterligare. Alltså 1 centimeter klipphöjd. Det är väl egentligen där vi kan landa på just nu. Får helt enkelt nöja mig med 1 centimeter i år. Gud. Och stripes igen. Stripes igen. Ja, det var ju hur länge sedan som helst man klippte med stripes på den här gräsmattan. Ja, och då har vi klippt gräsmattan på 1 centimeter och det känns ju helt fantastiskt bra. Jag var lite orolig när jag startade, jag tänkte undrar det kommer bli. Men alltså jag tycker ändå att det blev väldigt bra. Ja, för att vara så pass nyetablerad som gräsmattan är nu så känns det riktigt bra. Här har vi den platsen som jag sa tidigare som det har blivit lite väl tätt med frön och det har blivit liggräs och man ser nu att den är lite mer brun än de andra delarna. Men gräset kommer växa igen där också och fyllas ut så att jag känner att det är inga problem. Och sen är det då sådana här vanliga ställen som att man skrapar i. Men det är ju egentligen bara för att det är inte riktigt jämnt. Så att ja, det finns ju att jobba med. Men det är ju det som är roliga. Det finns alltid någonting man kan fixa och trixa och göra det bättre. Och det är superskoj att du är med. Ja, uppdatering då på rödsvingen. Klippt på 1 centimeter. Check.
Skitskoj att du var med och jag hoppas att du har en fortsatt jättebra dag. Så ser jag dig i nästa video. Hej då!